Hej och välkomna till folksagopodden avsnitt 16. Försnacket försvann tyvärr någonstans i cyberspace så det blir kort idag. Temat är baljväxter och här kommer saga 1. Det var en gång en pojke som hette Jack. Som bodde i en stuga med sin mamma och deras ko. De var ganska fattiga. Men de hade kon och en liten åkerplätt så de klarade sig. Men problemet var att Jack, han var ganska lat. Han tyckte inte om att jobba i onödan. Och ett år när skörden hade blivit dålig så hade mamman och Jack så dåligt med pengar och mat att de till slut blev tvungna att sälja kon för att kunna klara sig. Så mamman sa till Jack att ta med sig kon och gå ner till byn och sälja den. Så Jack tog kon och började gå. Men när han hade gått en bit så började han tycka att det var lite väl långt till byn och lite väl tråkigt att gå och sälja någon ko. Så han stannade vid vägkanten för att vila lite. Och När han låg där så kom en slaktare gående, fick syn på kon och Jack och frågade vart han var på väg. Och Jack sa att han var på väg till byn för att sälja kon. Men han tog det lite långsamt just idag. Då såg slaktaren sin chans att billigt få en ko. För han förstod att Jack, han var nog både lat och lättlurad. Så han erbjöd Jack att köpa kon för några bönor han hade. Och När Jack fick se bönorna så sa han genast ja. Det var nämligen väldigt fina, färgglada bönor. Och Jack visste ju att bönor det är en utmärkt källa till protein. Så glatt gick han hemåt med sina bönor till sin mamma. Men när mamman fick se bönorna blev hon inte alls lika glad som Jack blivit. Istället stället blev hon Väldigt arg och förtvivlad över att Jack hade sålt deras ko för en handfull med bönor. Hon blev så arg att hon tog bönorna och kastade ut dem genom fönstret. Och så skickade hon Jack bums i säng. Och Jack han la sig i sängen och förstod att det hade blivit lite tokigt. Och han bannade sig själv för att han var så lat och för att han hade varit så lurad och bestämde sig för att från och med nu skulle han aldrig mer vara lat och inte låta sig luras i onödan. Och så skulle han komma på ett sätt att hjälpa sin mamma. Och så somnade han. Fortfarande skamsen men lite bättre till Och han vaknade morgonen efter av att något kittlade honom i näsan. Och han slog upp sina ögon och fick se att in genom fönstret sträckte sig ett jättestort blad. Han hoppade upp och sprang ut genom dörren och fick se att i trädgårdslandet utanför fönstret där mamman kastat ut bönorna igår fanns nu en gigantisk bönstängel som växte högt, högt upp i himlen, bortom molnen. Jack blev alldeles fascinerad och förstod att de där bönorna, det hade inte varit några vanliga bönor. Det var helt klart magiska bönor. Han gick runt och undersökte bönstängen som var tjockare än ett riktigt tjockt träd och hade fullt, fullt med grenar och blad som var så chockade de också, att han faktiskt kunde klättra på dem. Så ställde han sig och tittade upp för att försöka se vart bönstängen stod slut. Men han såg inget slut. Utan han såg bara hur den försvann upp bland molnen och Han förstod att det nog nådde ända upp till något mer magiskt ställe än här. Och Där kanske han kunde hitta något som kunde hjälpa honom och hans mamma. Så han började genast klättra och klättra och klättra. Men det var ju fasligt långt, så när han hade kommit ganska högt upp stannade han och satte sig för att vila på en gren och tittade upp. Det var ju fortfarande nästan lika långt upp till molnen och vad som än fanns där vid stängens slut. Så funderade han på om han skulle klättra ner igen. Men så mindes han att han hade lovat sig själv att inte vara lat mer. Så då fortsatte han att klättra. Och klättra. Och klättra. Till slut var han uppe bland molnen. Och efter en stund till så kom han upp ovanför molnen. Och där tog faktiskt bönstängen slut. Och den tog slut Vid ett berg. Och På berget så såg han ett stort, vackert slott. Han bestämde sig för att ge sig upp mot det. Men han hade inte kommit särskilt långt förrän en gammal kvinna kom fram. Hon såg underlig ut. Ja, nästan lite magisk ut. Jack frågade henne om hon visste vart han var någonstans. Och hon sa att han var precis på gränsen till sagolandet. Sen frågade han om hon visste vad det var för slott som låg där uppe. Då sa hon att hon kunde berätta. Hon berättade att slottet hade tillhört en riddare som var ädel och rik och vacker och modig. Och han hade bott där i slottet med alla sina rikedomar och sin fru och deras många, många barn. Men en dag hade en jätte fått höra om den rika, modiga riddaren och begett sig dit för att få tag i alla hans rikedomar. Och jätten tog sig in i slottet och slog ihjäl riddaren och alla hans barn. Ja, utom ett enda. Som riddarens fru han får med sig när hon flydde. Och jätten hade jagat frun och det lilla barnet en bit men sen fick han fullt upp med sitt nya slott och alla rikedomar där i. Men Han lovade däremot att slå ihjäl både frun och barnet om han någonsin fick se dem igen. Men det hade han inte fått än i alla fall. För riddarens fru och det lilla barnet, de flydde långt, långt bort och som tur var så hade frun fått med sig lite, lite pengar. Så hon hade råd att köpa sig en stuga. Med en liten jordplätt. Och en ko. Och där hade hon bott sedan dess och tagit hand om sitt lilla barn. Som förresten hade blivit ganska stort nu. Ja, eftersom Jack hade bestämt sig för att inte bli lurad igen så hade han lyssnat riktigt noga och därför hade han räknat ut det som fen nu berättade. Ja, för det var ju förstås en fe som stod framför honom. Att den pojken var inget mindre än du själv, Jack. Och din mamma, det var riddarens fru. Så det där slottet är egentligen ert. Och allt som finns där inne är också ert. Och då förstod Jack att där hade han sin chans att hjälpa både honom och sin mamma. Riktigt ordentligt. Tänk helt slott och dessutom en massa rikedomar. Men en jätte, det lät inte så roligt. Och gumman fortsatte förklara att bara den som var riktigt modig och beredd att ta sig an en riktigt tuff utmaning skulle kunna klara att besegra jätten. Så frågade hon om Jack trodde att han kunde vara en sån person. Och det trodde han ju egentligen inte alls. Han var ju både ganska feg och dessutom lat. Men han hade ju lovat att bättra sig. Så han sa Ja, det är jag. Men gumman såg inte helt övertygad ut. Så hon sa att han skulle få sig två utmaningar. Om han klarade att få tag i jättens höna som värper guldägg och jättens talande arpa. Ja, då kunde han nog faktiskt vara en riktig jättedödare. Så Jack begav sig upp till slottet för att se om han kunde få tag på den där hönan och den där harpan. Som ju faktiskt egentligen var hans. Och när han kommit upp till slottet så började han fundera på hur han skulle ta sig in obemärkt. Men han hann inte fundera särskilt länge förrän han hörde steg bakom sig. Och en röst som sa Juhu, Men vad är du för liten en? en människa? Nej men vad näpet. Vill inte du bli min lilla betjänt, snälla lilla du? Det var en jättinna. Hon var jättestor. Jack visste inte riktigt vad han skulle göra, men han förstod att det nog var bäst att gå med på jättinnans önskan. Så han sa att han gärna ville bli hennes bekant. Åh, oh, vad förtjusande! Vad härligt! Alla mina tidigare betjänter har blivit uppätna av min man, förstår du. Ja, jätten alltså. Men vi gör så här att vi gömmer dig när han kommer, så, så behöver du inte bli uppäten. Låter inte det bra? Och det tyckte ju Jack lät väldigt bra, för han ville ju inte bli uppäten. Och på så sätt så kom han in i slottet. Och så fick han hjälpa getinnan att förbereda middag till sin man. Tre hela grisar som skulle helstekas och saltas och peppras och kryddas till hennes man. Och när det började närma sig kvällen så kunde de höra stora mullrande steg som närmade sig. Och då sa getinnan nu får du alltid gömma dig, för nu kommer min man. Och så stoppade hon in Jack i skafferiet och stängde dörren. Och snart kom jätten in i slottet. Och hans röst mullrade. Mm, min fru. Jag vill ha middag. Och i ett innan serverade honom genast de tre helstekta grisarna. Som han glupskt tuggade i sig. Men när det var en halv gris kvar stannade han plötsligt upp och sniffade på den. Och när han gjort det så började han sniffa runt i hela köket. Och så mullrade han. Fy faj, fo, fum. Tror du jag är dum? För jag är minsann inget flarn. Här luktar Människobarn. Så försökte han få sin fru att berätta vart hon gömt människan. För den ville han minsann äta till efterrätt. Och Jack han blev riktigt nervös där inne i skafferiet. Men getinnan hon sa att det, att det bara var prat och att det var den nya kryddblandningen hon hade använt som fick det att lukta lite människa. Och det verkade jätten tro på. Så han tog i sig den sista halva grisen. Och så sa han till sin fru att gå och hämta hönan som värpte guldägg. Och Getinnan trippade iväg och kom snart tillbaka med en brun liten höna som såg alldeles vanlig ut. jätten han satte sig i sin fåtölj och så tog han hönan i handen och sa VÄRP! Och vips så värpte hönan ett guldägg. Och jätten sa igen VÄRP! Och så kom ett guldägg till. Och jätten sa VÄRP! Och så kom ett guldägg till. Och ett till och ett till och ett till. Tills jätten gäspade och uh, sa ett sista VÄRP! Innan han somnade och började snarka. Så det skakade i hela slottet. Och då hoppade Jack snabbt ut ur skafferiet och tog hönan och sprang så snabbt han kunde ut från slottet nerför berget och fram till gumman som var imponerad av att han hade fått tag i hönan. Men den där harpan då? undrade hon. Och Jack han tänkte att med den här hönan så skulle ju hans mamma och han kunna bli riken. Den värper ju guldägg. Men så kom han på vad han hade lovat. Att han inte skulle vara lat mer. Så därför så begav han sig tillbaka upp till slottet och smög sig in. Ja, jätten sov fortfarande. Så la han sig i skafferiet och somnade han också. Och han blev väckt morgonen efter av jättinnan som sa Juhu, Nu har min man gett sig iväg. Nu ska vi förbereda lunch till honom, förstår du? Han ska få tre ungspakade oxar. Och så fick han hjälpa getinnan och förbereda maten till sin man. Tills de hörde de stora stegen komma. Då fick han återigen hoppa in i skafferiet. Och jätten kom in och började glupskt tugga i sig av oxarna. Alltså när han hade en halv oxe kvar så stannade han upp och och tog upp något som han hade fått syn på på sin tallrik. Och så sa han. Fy, fa, fo, Tror du jag är dum? Jag är inget får. Det här är ju ett människobarna-hår. Och så höll han upp ett hårstrå som var ljust. Och Jack förstod att det var från hans huvud. För han tjuvkikade nämligen genom nyckelhålet i skafferiet. Och nu blev han förskräckt. Men getinnan förklarade snabbt att det var ju en av oxarnas hår. Det var ju de finaste oxarna hon kunde hitta och de var alla gyllenblonda förstås. Och det gick jätten faktiskt på. Och så tog han i sig det sista av oxarna. Och sen så sa han till sin fru att gå och hämta hönan som värpte guldägg. Och nu blev Jack förskräckt igen. Skulle de märka att den var borta och vad skulle hända då? Men så ändrade sig jätten och sa Nej, hämta guldet istället. Guldet som jag stal av den där ryddaren. Och nu blev Jack alldeles rasande. För det var ju hans pappas guld. Och ett innan gick iväg och kom tillbaka med en stor säck guld som hon ställde ner och sa Ja, men snart är guldet slut och då får vi nog ge oss vidare till en annat slott. Men Jack inne i sin, sitt skafferi tänkte att det skulle de inte göra. För han, han kände nu att han var modig nog att bli en jättedödare. Så började jätten att räkna guldmynten. En, två, tre, fyra, fem och så vidare och så vidare hända till. Ett tusen Ett tusen och så somnade jätten mitt i guldhögen. Och då smög sig Jack snabbt ut och samlade ihop allt guld. Och så sprang han ut från slottet och nerför för berget där herr Fen stod. Och så visade han allt guld. Och hon var imponerad och sa att det var riktigt modigt av honom att få tag i allt det där guldet. Men nu var det nu med den där harpan då? Och nu tänkte Jack att nu hade han ju både hönan och allt guld som hans pappa hade blivit av med. Nu kunde han väl ändå slippa den där harpan. Men så mindes han vad jättinnan sa. Att de skulle ge sig vidare till ett annat slott. Och kanske skulle allt det där hemska drabba någon annan familj. Och det kunde ju Jack inte låta ske. Och Dessutom hade han ju lovat sig själv att inte vara lat nog mer. Så han begav sig tillbaka till slottet. Och smög sig in mot skafferiet igen. Och jätten han låg fortfarande och sov i köket. Men just som Jack skulle krypa in i skafferiet så kom jättinnan. Nämen, var ju du här? Och var är allt guldet? Och då tänkte Jack att nu var det klippt. Men så kom han snabbt på en lögn. Så han sa att han bara hade städat undan guldet för att det såg så hårt ut för hennes man att sova på det. Och det gick tinan på och tyckte att han var riktigt duktig som så snällt hade städat att hon tog upp en guldpeng ur fickan och gav till Jack. Och Jack skämdes nästan över att han hade snott allt guld och dessutom ljugit. Men så kom han på att det faktiskt var hans guld. Men sen fick han hjälpa till att förbereda ett litet eftermiddagsmellanmål till jätten. Tre får som skulle kokas till en gryta. Och När de var klara så fick Jack krypa in i skafferiet igen. Och så väckte getinnan sin man. Som förstås genast undrade vart hans guld var. Men getinnan sa att hon hade ställt undan det. Och att han inte skulle oroa sig så ställde hon fram grytan och han började glupskt äta den. Men när han bara hade några skedar kvar så stannade han upp och så sa han. Fy, faj, fum. Tror du jag är dum? Tror du jag inte fattar ett skvatt? Här är ju en människohatt. På golvet hade jätten nämligen fått syn på Jacks mössa som han måste ha tappat. Och Nu tänkte Jack inifrån skafferiet att nu var det på riktigt kört. Nu skulle han bli uppäten. Men getinnan var snabb nu med och sa att det såklart inte var en människomössa utan det var en mössa som hon hade börjat sticka åt honom utav ullet från fåren som han åt nu. Den var ju bara inte färdig än. Och så tog hon snabbt undan den. Och... Jätten verkade inte tänka på att det faktiskt inte fanns några stickor eller garnnystan och att mössan faktiskt var färdig. Utan accepterade lögnen. Och det var väl en himla tur. När jätten hade ätit färdigt sin mellanmål så sa han till sin fru att han ville lyssna på lite musik. Och bad henne hämta deras magiska harpa. Och nu förstod Jack att han skulle få se harpan som det var meningen att han skulle stjäla för att bevisa att han var en riktig jättemördare. Och snart kom jättinnan tillbaka med den vackraste harpan som Jack någonsin sett. Den var helt av guld och dessutom klädd med diamanter och rubiner. Och inte nog med det, den kunde prata. Vad vill du höra, härskare? frågade harpan. Och jätten bad om en glad melodi. Och harpan började genast spela en förunderligt vacker och glad melodi. Och jätten han nynnade glatt med, även om det inte var alls lika vackert som det harpan spelade alldeles av sig själv. Men efter ett tag så började jätten och gäspa och bad om att få en lite lugnare melodi. Och då spelade harpan en minst lika vacker vaggvisa och snart så snarkade jätten igen. Och Snabbt så hoppade Jack ut genom skafferiet, tog harpan och började springa. Men han hade inte tänkt på att det var en talande harpa. Så den gav till ett skri och sa Hjälp, hjälp, jag blir stulen. Och Jack försökte förklara att det blev han inte alls tvärtom så blev han tillbaka tagen till sin rätta ägare. Men det verkade Harpan inte vilja lyssna på utan den fortsatte bara att skrika och skrika. Och Snart hade jätten vaknat. Och bakom sig kunde Jack höra Fy va ifo, Någon dror, jag är dum! Men det här är inget skämt. Vem har snott mitt instrument? Och så kom jätten springande efter honom. Och nu var Jack livrädd. Men han sprang för allt vad benen bar honom. Med den skrikande harpan i famnen. Och när han kom förbi i fen, där hon stod och väntade, så slängde han åt den harpan och fortsatte springa. Och Ropade efter honom att nu var han en riktig jättedödare. Men det hann inte Jack höra på. För jätten var närmare och närmare honom nu. Snabbt så kastade han sig på bönstängen och klättrade det fortaste han kunde neråt. Och som tur var så var jätten inte så van att klättra så det gick ganska långsamt för honom. Men han skulle snart vara nere han också. Och vad skulle Jack göra då? Han sprang in i huset och ropade på sin mamma efter yxan. Och mamman som inte hade sett sitt barn på två dagar var ju förstås väldigt orolig. Och ännu mer orolig blev hon när han bad om yxan. Jack ville väl aldrig gå ut och göra arbete i skogen eller hugga ved. Men så fick han fatt i yxan och sprang ut och började genast hugga och hugga och hugga på bönstängen. Och till slut så hördes det ett knak. Och den började välta. Och jätten, som inte hade hunnit speciellt långt än, han skrek till när bönstängen föll mot marken. Och med ett hejdundrande brak så slog den i marken. Och jätten, han dog bums. Och så hade Jack blivit en jättedödare på riktigt. Så förklarade han allt för sin mamma om hur han hade varit tillbaka i deras slott och fått veta sanningen om varför de var som fattiga och och vart hans pappa tagit vägen och att han haft en massa syskon och att nu skulle han minsann... Men så kom han på det. Allt det som skulle göra dem rika igen. Hönan och guldet och harpan och slottet. Det fanns ju där uppe en molnen. Och dit kunde de inte komma nu när bönstängen var nerhuggen. Och ni kan ju tänka er att Jack blev riktigt olycklig när han förstod att han återigen hade misslyckats. Men hans mamma tröstade honom och sa att det gjorde inget. Hon var bara så stolt över honom och glad att han kom tillbaka. Och Glad att han fått veta sanningen. Så det var ingen fara. Men just när hon stod där och tröstade honom så kom någonting ner från molnen. Det var fen. Och hon hade med sig både hönan och harpan och guldet. Och Dessutom hade hon förklarat för harpan vem pojken var och att han var den rätta ägaren. Så den hade slutat skrika. Och Fen förklarade att det var hon som hade gett slaktaren de där bönorna och sagt till honom att byta till sig Jacks ko för dem. Hon ville nämligen testa honom och se om han verkligen var redo för att ta över sin pappas slott. Och det hade han visat att han var nu. Och nu kunde hon med magi ta dem tillbaka till sitt slott igen. Men då frågade Jack om inte getinnan var kvar där. Men Fem berättade att hon hade dött av sorg när hon insåg att både jätten och hennes betjänt hade försvunnit från henne. Så nu var slottet alldeles tomt. Och där bodde Jack och hans mamma och levde lyckliga i alla sina dagar. Jag lyckades knappt hålla liv i mina krukväxter och de lyckades få en gigantisk bönstängel att växa upp över natten. Bara genom att kasta ut bönorna i trädgården. Ja, kanske så man ska göra. Men det verkar inte bara vara bönor som växer sådär bra. Även ärtor verkar kunna växa ganska bra. Det får vi höra här i sagan Tuppen och den magiska kvarnen. Det var en gång en gubbe och en gumma som satt och åt när en ärt hoppade av den enas tallrik och rullade ner på golvet, ner mellan golvplankorna och ner i källaren därunder. Det tänkte de väl inte mer på förrän en tid senare när det började sticka upp blad genom golvet i köket. Då förstod gumman att det nog var ärtan de hade tappat som hade börjat gro. Hon kom på att det skulle vara festligt att ha färska ärtor som växte rätt upp i köket. Så hon bad sin gubbe göra ett hål i golvet. Och det gjorde han. Och så växte ärtorna upp där. Men snart hade den växt ända upp i taket. Och då bad gumman gubben att göra ett hål också i taket så att ärtorna kunde fortsätta växa där. Och det gjorde han. Och så växte ärtplantan högre och högre och högre. Och till slut var den så högt upp så att man inte ens såg toppen. Och så var det dags att skörda ärtorna. Så gubben fick ge sig upp och klättra med en säck på ryggen och plocka ner ärtorna i den. Och när han kom ända upp till toppen så fick han syn på en liten tupp som satt där med en kvarn som var gjord av guld och silver. Han tyckte att den var så grann att han tänkte att den ska han ge i present till sin gumma. Så han tog med sig kvarnen och tuppen ner till stugan. Och gumman hon blev väldigt glad över tuppen och över den fina kvarnen. Och gav genast tuppen av den finaste kornen de hade och det godaste vattnet de hade. För i deras hem så var djuren väl omhändertagna. Sen satte hon sin fina kvarn på köksbordet och så började hon veva på den. Och till hennes förvåning så kom det ut en pannkaka ur den. Och sen kom det ut en bulle och sen kom det bröd och sen kom det gryta och mat och ja, allt möjligt gott kom ut. Och hon och hennes gubbe kunde äta gott från den dagen. Så en tid senare så kom självaste kungen ridande förbi stugan. Och han stannade till just där och sa att han var hungrig och frågade om de inte kunde bjuda på någonting. Och det kunde ju gubben och gumman så. Gumman snurrade helt enkelt på kvarnen och utkom den godaste mat som kungen någonsin ätit. Och då ville han förstås genast ha den där kvarnen. Men den ville gumman inte ge bort. Hon hade ju fått den av sin gubbe. Men kungen, han var slug. Så när gumman och gubben tittade bort så tog han helt enkelt kvarnen och begav sig iväg. Gumman blev förtvivlad när hon förstod att kvarnen var borta. Men då kom tuppen och sa att han skulle hämta tillbaka kvarnen. Det var nämligen ingen vanlig tupp. Det var en ovanligt klok och talande tupp som snabbt flög iväg mot slottet där kungen bodde. Ja, för den här tuppen kunde faktiskt flyga. Och när han kom dit så flög han upp till kungens stora sal, och satte sig i fönstret och skrek Kuckeliku, ge hit kvarnen! Men det ville inte kungen. Han blev rasande och sa till sina tjänare att genast ta tuppen och dränka den i brunnen. Så tjänarna fångade in tuppen och slängde ner honom i brunnen. Men han drunknade inte. Istället drack han raskt upp allt vatten som fanns i hela brunnen. Och så flög han upp till fönstret igen och skrek Kuckeliku! Ge mig kvarnen nu! Men då blev kungen rasande igen och sa att ta den där tuppen och elda upp honom istället. Så tjänarna fångade honom och tog honom till elden och slängde på honom. Men tuppen, han brann inte upp. Istället så spottade han bara ut allt vatten som man druckit upp från brunnen. Så elden slocknade och så flög han kvickt upp till fönstret igen och satte sig och så skrek han Kuckeliku! Ge mig kvarnen nu! Men kungen ville inte ge tillbaka kvarnen så han skrek Hugg huvudet av den där tuppen! Och tjänarna sprang och hämtade yxor som de började svinga med. Men då flög tuppen och satte sig på kungens huvud som genast skrek åt tjänarna att sluta svinga myxorna så han själv inte skulle råka bli av med huvudet. Och mitt i det tumultet så flög tuppen snabbt och tog kvarnen och så flög han tillbaka till gubben och gumman. Och från den dagen så fick tuppen ännu finare korn och ännu godare vatten. Alltså hur fantastiska är inte baljväxter? De är inte bara goda att äta och rika på protein. Det finns dessutom magiska saker i toppen på dem. Ja, är det inte ett slott med en jätte så är det en magisk kvarn och en riktigt schysst tupp. Ja, har man inte ätit mycket baljväxter innan det här avsnittet så tycker jag att det är dags att börja nu. Men innan ni går och lagar ärtsoppa eller vad ni nu vill ha så kan ni väl lyssna på den sista sagan de tolv jägarna som kommer här. Det var en gång en prins som var ute på en lång resa. Och På den här resan så mötte han en prinsessa. Och Som det kan gå när en prins och en prinsessa möts så blev de kära. Och Prinsen friade med en vacker ring till prinsessan. Och de var så lyckliga. Men mitt i den här lyckan så fick prinsen ett bud från sitt hemmakungarike att hans pappa kungen låg för döden. Så han blev tvungen att ge sig tillbaka hem. Men han lovade sin fest med att så snart han blivit kung komma tillbaka och hämta henne hem till deras kungarike. Och så begav han sig iväg. Men vad han inte hade räknat med var att hans pappa kungen hade en önskan på sin dödsbädd. Han ville nämligen att hans son skulle gifta sig med en annan prinsessa. Och Han fick prinsen att lova att gifta sig med henne. Och Inte kan man väl säga nej till något som ens far önskar sig på sin dödsbädd? Så han sa ja. Och så bröt han förlovningen med sin kära prinsessa och fick förlova sig med den nya prinsessan istället. Ja, och vår prinsessa som hade fått den vackra ringen, hon blev förstås förtvivlad. Men hennes pappa kungen sa att hon inte skulle vara förtvivlad utan istället skulle ge sig iväg och jaga efter det hon ville ha. Och det tyckte prinsessan lät klokt. Så därför tog hon sina elva kammarjungfrur och klädde ut dem till jägare. Så klädde hon ut sig själv till jägare också. Och så red de iväg mot kungariket där hennes före detta trolovade bodde. Ja, och det här var på den tiden när man inte trodde att tjejer kunde vara jägare. Så de hade alltså klätt ut sig till killar också. Och så kom de fram till slottet där hennes prins, som inte var hennes prins längre, bodde. Då knackade de på och frågade om det behövdes några jägare där. Och det behövdes det faktiskt. Så de fick tjänst hos prinsen. Som inte kände igen sin före detta fästmö. Och prinsessan och hennes kammarjungfrun var glada av att se att den nya fästmön ännu inte hade kommit dit. Så det kanske fortfarande fanns hopp. Han hade ju faktiskt inte gift sig än. Och förresten var han ju inte prins längre. Han var kung nu. Som kung så hade han massor av tjänare och dessutom hade han ett stort, maffigt lejon. Men det var inget vanligt lejon. Det här lejonet kunde tala och kunde dessutom känna på sig om någonting var skumt. Så samma dag som de tolv jägarna hade kommit så sa han till sin kung att Det där var inga tolv jägare. Det var tolv kvinnor. Det såg han direkt. Det ville kungen inte riktigt tro på, för han tyckte de verkade vara starka och duktiga jägare. Och Det trodde man alltså inte att kvinnor kunde vara på den här tiden. Men lejonet sa att han kunde testa dem. Om man nästa morgon ställde ut tolv vackra klänningar så skulle jägarna inte kunna motstå dem. För det trodde man inte att kvinnor kunde på den här tiden. Och då skulle de få se att det inte var några jägare utan att det var tolv tjejer. Och kungen bestämde sig för att ändå lita på sitt lejon som brukade vara klok. Så han beställde upp tolv vackra klänningar som han ställde ut för att testa de tolv jägarna dagen efter. Men som tur var så hade en av kungens tjänare hört det här. Och Den tjänaren tyckte om de tolv jägarna och ville inte att de skulle avslöjas. Så han berättade allt för dem. Så prinsessan sa till sina elva kammarjungfrur att inte bry sig om klänningarna, hur vackra de än var. Så Morgonen efter när de klev in i stora salen så stod där tolv vackra klänningar. Och det ryckte minsann lite i några kammarjungfrus ben, men de höll sig från att ens titta mot klänningarna. Och då kände sig kungen övertygad. Men senare när han pratade med lejonet så sa lejonet bara att de nog hade blivit tipsade om vad som skulle ske och därför skärpt sig. Men det fanns ett test till. Om kungen hällde ut ärtor över hela golvet så skulle han märka att det var kvinnor. För kvinnor de trippar så lätt på tårna så de kommer halka på ärtorna. en starka jägare de stampar med bestämda steg så att ärtorna krossas. Och det bestämde sig kungen för att prova för att övertyga lejonet om inte annat. Men tjänaren skvallrade återigen och berättade för prinsessan vad som skulle ske. Så hon sa till sina kammarjungfrur att stampa ordentligt nästa dag när de gick in i stora salen. Och På morgonen kom de ut och golvet var täckt med ärtor. Och prinsessan och de elva kammarjungfrurna stampade ordentligt runt. Så ärtorna krossades under deras fötter. Och kungen tyckte återigen att det var bevisat att de var just jägare och inget annat. Och de begav sig ut och jagade och kungen var mycket nöjd med dem. Men lejonet var inte helt nöjd än. Och han hade en sista plan. Men den viskade han. Så tjänaren kunde inte berätta något för prinsessan och hennes kammarjungfrur. Så nästa morgon när de klev ut i stora salen var de helt oförberedda när kungen berättade att hans fästmö snart skulle komma och att det skulle bli bröllop. Och då blev prinsessan förstås förtvivlad och det blev kammarjungfrurna också. Så de föll genast i gråt och prinsessan, hon blev så förtvivlad så hon svimmade. Och Kungen som stod alldeles nära fångade prinsessan som han trodde var en jägare. Och Då fick han syn på hennes hand. På fingret hade hon ringen som han hade gett till sin första fästmö som han hade blivit tvingad att bryta lovningen med. Och Då såg han att det var ju hon. Och han förstod att de elva gråtande jägarna var kammarjungfrur. Och när han såg sin första fästmö igen så förstod han att han var tvungen att bryta löftet till sin far. Så han skickade genast bud till sin fästmö att deras förlovning var bruten. För han, han ville gifta sig med sin jägarfästmö. Och efter det levde de lyckliga allesammans. Ja, även lejonet. För han hade ju avslöjat en väldigt bra sak. <laughs> Ja, där har ni en annan sak man kan använda ärtor till. Att avslöja om någon är prinsessa eller jägare. Och där fick ni faktiskt lite kärlek också, så här i alla hjärtans dagtider. Då återstår bara för mig att säga tack till Anna, Viktor och Elin. Och kom ihåg att följa mig på Instagram eller Facebook där jag heter folksagopodden. Sprid gärna att podden finns till någon ni tror skulle uppskatta att lyssna på sagor. Eller varför inte prova att återberätta någon saga själv? Och tills nästa gång vi hörs vill jag bara önska er lev lyckliga i alla era dagar.